11 29, vilka är talen? Summan av tre på varandra följande hela tal är 72. Ta A då. 72. Okej, tre på varandra. Första talet. Andra talet. Plus där också. Tredje talet. Är lika med 72. Så har vi 3x. Där med 3 är lika med 72. Vi subtraherar 3 till båda led. Så att vi har bara 3x att ta hand om. I vänster led. Så har vi 69. Vi dividerar med 3. Dividerar med 3. Så har vi x är lika med 23. Så första talet. Svar. Ska vi säga. Ska vara 23. 24. Sen 25. Det minsta talet är x. I min genomgång så man kan göra att det minst, den i mitten är x. Alltså det andra talet är x. Så har man x minus 1 istället på det andra. Jag tycker att den är lättaste. Alltså man kan göra så att det blir bara x som man ska ta hand om. Men i alla fall, ni får prova det. Eller jag kan prova det sen om man har plats här. Ska vi se. Då så. Vi har B. Som fem på varandra följande jämna tal är 70. Som vi säger att det första är 2x. Varför 2x? Därför att det är jämna tal. Så alla tal multiplicerar med 2 är jämnt. De ska vara delbara med 2. Och det ska vara 5 stycken. Och naturligtvis den andra ska vara 2x plus 2. Den tredje 2x plus 4. Det måste vara delbara med 2 hela tiden. Så att man kan säga det igen. 1, 2, 3, 4. Den fjärde är 6. 2x plus 6. Och den femte 2x plus 8. Och det ska vara lika med 70. Och då har vi en. En är 2, 4. Vi har 10x. 1, 2, 3, 4, 5 gånger 10. 10x. Sen vi har 2, 20. Då har vi minus 20 där. Minus 20. Då har vi 10x. Är lika med 50. Och dividerar vi med 10. Vi dividerar med 10. Så har vi x är lika med 5. Så svar. Vilka är talen? Då har vi 2 gånger x är 10. 12. 14. 16. Och 18. 1, 2, 3, 4. 5. Så 10. Den här är 10. Därför 2 gånger 5 är 10. Och det här är 12. 14. 16. 18. Adderar ni allting den där? Hoppas jag att det blir 70. Ja, kanske. Det är 40 plus 30 plus 10 det är 70. Det är det.